course. No. I'm burning the hotel. What? Not my absoluting and honor. We bought a number. You set for a superstar. Let me see. Superstar. Set that fire like the one that the one fire in front. 10:14 är swishade. Nej, det kan ni kan gå ända där. Out! Out! Get out, boys! Pick it up, pick it up! Go! Är det två gula i turneringen som hittar? Ja. Man, you got him, Mathias! Ah, instruction! Out! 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 Drift, boys! Drift! Det är två här. Men det kan man ändra, det kan man fixa till nästa. Ja, men det spelar ingen roll, vad vi vet så förväntas oss. Jag sa till många att ta det lugn och så till. Hade vi göra mycket grejer, för det var åter, men det är jättemycket. Rätt! Det är någon som pionska. Nej, alltså kolla om honom så. Vi kommer grilla henne på klubben och kolla Lions-matchen. Ja, jag hörde om du. Ja, jag hörde det, precis innan sa det. Jag vet inte om du kommer ner också eller om du är hemma och håller på. Har vi kol och sånt? Ja, typ har vi kol och sånt här eller? Be Jörgen kolla så. Ja, jag kan be Jörgen kolla. Robin, är alla välkomna ner till klubben ikväll? Ja, varför inte? Absolut. Ja, var Mattias! Men vi stänger klubben efter Lions-matchen. Vi stänger klubben efter Lions-matchen. Ja, absolut. Men ligger du kvar? Okay.
Go, Shirley! Robin, kungliga flottans rugbyklubb, shorts har du. Dina shorts, kungliga flottan rugbyklubb. Ja. Det är som du kollat här. Nu såg jag det. Gamla klassiker. De får låna flottans grejer. Men de får inte här löst om det. De har fått flottan. Ja. Så var ni väl med... Så var ni Axel! Vi körde med reunion här. Ja, förra sommaren. Sen var ju gamla surkare med också. Get it! Stockholms universitet. Get it! Som blev Hanby. Ja, precis. Det var ju... Vi bildade flottan. Gör du det? Ja, jag körde som tränare, körde lite som tränare i surkan. Det känns så trist nu med det är färre lag som deltar i seriespel än bara på här idag. Och är det så att det är 6 lag i Allsvenskan Syd, 4 lag i norra Allsvenskan och 5 lag i Division 1. Ja, 15 lag. Jag tror att vi är väl en runt 25 spelare här i laget. Det är väl det som är, ja, jag vill inte svara på det. Det är väl det som är diskussionen. Ni vill ha ett eget lag, men... Någon har utspelat på service. För de behöver också spela. Boys, get them some water. Dropping like flies. Det är en del bonus. Som fattar du bor i den?
Det är ganska jobbigt att försöka, vad heter det, slappna av. Det är flera som vill ha det nu. Ja, så jag får inte höra det.
Jag vet inte. Det var högt.